Tja allihopa, välkommen till en ny video. Ni kan den till Labben of Fatim. Folket, idag är jag tillbaka med ett ny, eller Labben of Fatim, Labben of Reactions TV som jag heter nu. Kendo broski. Okej folket. Hej, hoppas det är bra med idag. Välkommen till en ny video folket. Idag så är jag tillbaka igen med helt ny reaktionsvideokanalen. Hoppas ni är taggade för den här videon idag. Idag jag tänkte vi ska reagera till någonting helt nytt folket. Vi ska reagera till någonting helt nytt som har kommit ut just nu. Som är ute just nu på YouTube. Som har kommit ut nyss. Det är Skendo XAM Dirty heter låten. 30 FT Danny M Kurs 7 Elias Abbas EU Drillas. Alltså EU Drills eller vad det heter nu. Folket, det står att svenska rappare har gjort drill-låt just nu. Jag tänkte vi ska gå in och reagera till den. Vi får bedöma väl om det är drill. Och vi får se vad de har att leverera faktiskt folk. Vi ska reagera till Korshu som är med i låten. Elias Abbas som är med i låten. Danny M är med i låten som gästar, tror jag, två engelska rappare från England som gjort collab med svenska rappare från Europa. Och jag tror de här har släppt ett album som heter EU Drills, eller vad det är, Drillas eller EU Drills, jag vet inte vad. Det finns på Spotify tror jag, om inte jag har fel. Som jag har sett, som jag kanske, du fattar vad jag menar. Som man har kollat, alltså jag har inte lyssnat på den men jag har sett på Insta och sånt, att folk har delat. Så jag tänkte vi ska ta och reagera till låten. Den heter Skendo XAM Dirty 30 efter Danny M Kurs 7 Elias Abbas EU Drills. Vi får se vad de har att leverera. Jag har aldrig hört Korshu leverera drill, jag har aldrig hört Elias Abbas köra drill, Danny M. Ingen av dem har hört drill. Men vi får se vad de har leverera folket. Vi ska gå in och checka reaktioner, jag ska sluta snacka så mycket. Glöm inte att lämna like på videon, slå på notiser och sånt. Om ni tycker om mig, alltså generellt mig, så kan ni uppskatta mig att lämna en like på videon, slå på notiser. Reaktionerna jag levererar, de är gratis, men sen, ni fattar vad jag menar, kanske jag får inte så mycket pengar av det, men det är bättre om ni lämnar en like. Så lämna en like om ni ser mig reagera till drills och sånt. Jag vill köra igång, hejde. Jalla, börja, se var vi hamnar. Drill shit. Ja, det är det jag menar. De har släppt ett album. Viktor Skarback. Han levererar ändå feta musikvideos den här killen, jag svär inte. Vänta, var är det här stället någonstans? Var kan det här stället vara någonstans? Vad tror ni? Det är någonstans i Sverige. Jag tror det är i Sverige. England, Sverige, I don't know. No cleaning, but we bring that broom. The gun they guys on the G-step through. Man ain't fussy, won't pick and choose. So loser, so I will not lose. Aye, shoot the boy up, he should've got 2, 3, 4. Man är värsta effekterna så han är Viktor Skarback, är feta musikvideos. Hennessy, lite whisky och sånt, eller som man säger nu, lite olika grejer där. Allting. Man ain't fussy. Det här är riktigt feta highlights alltså. Kolla bakgrunden, riktigt fett. You won't pick and choose. So loser, so I will not lose. Aye, shoot the boy up, he should've got 2, 3, 4. Donny got a few. No video, cause man's not you. No backing up phones when we crash your crew. The drug loves me and I love it too. Not a day. Ormen mannen. Henni om den ormen hade varit med mig, man hade sprungit iväg, men jag vet inte nu om de har tagit bort tänderna på den ormen, men om den här ormen hade suttit på mig där alltså. No offense, jag hatar ormar alltså, på riktigt alltså. Håller ni med mig folk? Jag gillar inte ormar på riktigt. De ser bara helt fett äckliga ut. The drug loves me and I love it too. Not a day you can hack in my shoes. Used be acting like bitches and bitches. Danny man står bara där mannen, meckar en brorsan. And bitches acting like youths. Who really wants this issue car? I'm definitely gonna roof this dude. It's a hell of things that I live by. Rap cap. Ey bror, den här killen hade drip ändå mannen. Han hade LV-glasögon, tror jag om inte jag fel. Det ser ut som LV-glasögon. På där om man kollar noga på vad heter den glasögonen här framsidan, så ser det ut som LV. Om inte jag fel. It's a hell of things that I live by. Rap cap ain't one of them. Bitch screaming my government when I back it out there buffering. No bareback, I'm gloving it. God knows I'm loving it. Bad one spin around, she ain't sitting down, she brucking it. Dirty, that one looking all 30, and I won't be home by morning. De här var ändå feta artister alltså. Same way I'm still 30. Got a brown one looking all curly.
curly, curly. And you know, say I'm doing it early, early. Kan vara min queen om du vill Shirley, yeah. Men du blir covered om du curving, yeah. Lek inte fint, får inte för dig. Vet hon efter mig för jag är clean men jag är dirty, yeah, yeah. Real G, jag i min 30s, Bak mitt liv har varit det för mig. Alltså det här känns som drill. Folket, det här är inte drill. Eller det är det drill, jag vet inte, men jag kan ingenting så mycket om drill, men för mig det här, det känns som drill. Alltså den... Jag ska förklara för er vad är drill, okej? Drill. Jag tror inte det här är drill, man. Det här kan inte vara drill. Det här är bara vanlig hiphop, alltså. Det ser inte ut som drill. Okej, jag ska visa vad drill är. Vänta, drill... Drill songs. Till exempel det här. Jag kommer få copyright, jag vet, men ni vet, jag kommer all the man them, now she throwing out the BWC sign. Bitch, I don't want no love, fill her up with peps and send it to the seaside. Sånt här kanske är drill, men på ett sätt, jag vet inte om det här är drill eller inte, men det känns inte som drill, jag vet inte varför. Det känns mer hiphop-aktigt, för jag menar som svensk hiphop har idag, det känns typ som det. Inte så mycket drill, men ja, jag vet inte. Ingen mäskig får inte för dig. Vet hon efter mig för jag är clean men jag är dirty, yeah. Skirt, pull up reverse, give me some break. I heard you're nerd, hustling came from the dirt. Work like Riri. Only big things, no mini. Stay from the lab like Diddy. Smoking palms, Kiki. Han lever ändå fire, mannen. Vi går tillbaka, ey. För dig, vet hon efter mig för jag är clean men jag är dirty, yeah. Skirt, pull up reverse, give me some break. I heard you're nerd, hustling came from the dirt. Work like Riri. Only big things, no mini. Stay from the lab like Diddy. Smoking palms, Kiki. Kirikou, yeah. Black boy making moves, yeah. They can't do what I do if I pull up with the goons. Make you say what I do with my... Korsvo ändå skit i den här låten, alltså, men ändå... Han spottar fires, man, skirt och grejer, man. Let's go, I'm high as a bitch. I'm not even thinking straight and I'm carrying a stick, yeah. Right now, man, I'm lit. I'm drinking from the bottle. We got bitches at the crib, yeah. But stop posting guns on Instagram. We know that shit ain't yours. We know that shit is scam, yeah. Do it for us, not for them. Alltså, han kunde ändå engelska bra, Elias Abbas. Min engelska är inte så bra, men ni fattar vad jag menar. Han kunde ändå bra engelska, flytande, fint. Måste ha A i betyg. Men det är sant, han måste ha A i betyg i engelska. Den här killen rappar engelska fint och rent. Kan vara min queen om du vill Shirley, yeah. Men du blir covered om du curving, yeah. Lek inte fint, får inte för dig. Vet hon efter mig för jag är clean men jag är dirty, yeah, yeah. Real G, jag i min 30s, Bak mitt liv har varit det för mig, yeah. Ingen mäskig får inte för dig. Vet hon efter mig för jag... Danimo, feta sounds, den här killen, alltså. Det är det Danimo, men han är bra på att han levererar good sound. Han har hög, bra röst, allting. Den här killen är magisk. SKENGDO, you don't know who it is. Girl, you're taking a piss. I only want link if you're taking dick. Best come to the bits. Let me break your back, break your spine, and leave you in bits. Don't tell your friends, I won't say a thing. Tables turn, you live and learn. Something's gotta get through. Squads or duos, diligent dudes. Step on your block, let's move. Out of the way, bow, your blood is bruised. Head man way too chatty, they didn't wanna see me. De här var ändå feta artister ändå. De var ändå sjuka. Jag har aldrig hört om de här rapparna. Jag har aldrig lyssnat på. Jag lyssnade aldrig på UK drill eller någonting, men de levererar ändå fett. De var ändå duktiga på det de gör. They don't wanna see me in a mood, show us them hated. Varenda dag beställer food, sound the catering. Brukade stasha kilogram där i min basement. Brukade hjälpa folk som varför kastar shadesen. Kan vara min queen om du vill Shirley, yeah. Men du blir covered om du curving, yeah. Lek inte fint, får inte för dig. Vet hon efter mig för jag är clean men jag är dirty, yeah, yeah. Real G, jag i min 30s, Bak mitt liv har varit det för mig, yeah. Ingen mäskig får inte för dig. Vet hon efter mig för jag är clean men jag är dirty.
Okej folket. Riktigt fett på riktigt alltså. Väldigt sjuk låt. Folket är variation till AM Skendo. Dirty 30 feet, Danny M, Korshu, Elias Abbas, UK Drills. Jag vill säga att riktigt fet låt. Väl bra låt, väl bra filmad. Riktigt feta artister faktiskt. Jag har aldrig hört dem vara med. Jag trodde aldrig faktiskt Korshu skulle vara med eller någon här. Det kom upp som en chock. Men ja, folket variation till den låten. Hoppas du tycker om den här rationen. Som sagt, riktigt feta collabs. Jag vill se mer av svenska artister som levererar ut sånt här på riktigt. Jag vill se mer, för det här var riktigt fett alltså. Jag kan lova er, det här var riktigt sjuk. Väldigt feta highlights, väldigt feta bilder, feta redigering och sånt. Riktigt sjuk. Så jag vill säga shoutout till Viktor Skarbak som är riktigt sjuk på att fixa allting. Shoutout till dem. Ja. Folk glöm inte lämna like på videon, slå på notiser och sånt. Shoutout till Danny M, Korshu och dem. På en skala till 1-10 jag lägger 9, riktigt stark 9 för den var ändå sjuk. Men på ett sätt den här låten känns som drill. Det känns lite som hiphop-aktigt, men inte så mycket som drill. På ett sätt jag är van att höra drill typ så här. Vad jag menar, det är typ den här drill, jag kan fatta att det här är drill, men på ett sätt jag vet inte varför. Om folk känner också så ibland, jag vet inte. Men i alla fall, glöm inte lämna like på videon, slå på notiser, lämna like nu så blir det fett bra. Prenumerera på kanalen, slå på notiser. Det här är gratis det jag gör, men om ni kan försöka göra er bästa, gå ner på like-knappen och lämna en like. Så ses nästa video, prenumerera, ses vi.